Jag har ju lite svindel. Det här med berg, det är inte helt min grej faktiskt. Det är högt som fan och det är massa kanter överallt. Jag har en liten bit kvar till själva toppen på Mount Ainos. På väg mot toppen här. Jag blir lite andfådd. Pust. Ja, vilken jävla tur att det är skog på sidan som man inte ser ner. Där slipper man svinden. Det ser man, ser faktiskt inte ner här. Och det är en jävla tur det är för mig. Själv att jag inte ska klättra upp på höga berg. Det är ingenting för mig, alltså. Fy fan. Jag tog verkligen upp mig på det där skithöga berget. Var ganska okej ändå, men var ju tur att det var skog på sidan när man klättrade upp där. Under att jag tog upp hit. Vad jävla brant alltså. Jag har alltid svindel när det är så här högt. Men ja, det var ganska okej ändå.
Det var tur att det fanns träden här på sidan så kan man inte se ner när man går upp på galjan och tvekar lite. Det var en jävla fin utsikt i alla fall. Ja, det gäller här att vara ganska tidigt här för att sen på dagen så kommer molnen och då är det, ser man ingenting längre. Det börjar komma här redan. Efter ett tag så ser man ingenting här.